Jag jobbar mycket med projekt och verksamhetsutveckling. Jag heter Jenny och jag känner igen några utav er, men långt ifrån alla. Jag jobbar också inne på Hagagatan, på kontoret där. Så att, ja, och så har vi Fossi här. Hej! Måste servera runt här. Alla känner Fossi. Berna heter jag. Jobbar ute i Råsen med musik. Musikverksamheten där. Så att, och ja, det var det jag gör i stort sett. Som har funnits i 71 år, mycket riktigt. Det bildades 1940 av dåvarande Högerpartiet. Och vi är ett studieförbund som vilar på en humanistisk grund. Humanistisk värdegrund. Vi tror på att sätta människan i centrum och tro på individens förmåga, så att säga. Och vi har 4 kärnvärden som vi vill lyfta fram. Det som vi står för. Och ni som har studiecirklar ju redan har säkert sett de här i en liten blå folder som också ska finnas med i era pärmar, hoppas jag. Där de här står. Och den ena är just då individen i centrum. Tron på människans förmåga att utvecklas och lära sig genom hela livet. Och tron på att varje människa är unik. Och det andra är utveckling i samverkan, eller utveckling tillsammans, kan man också säga. Att vi tror att det bästa sättet att lära sig är tillsammans med andra människor. För tillsammans i en grupp så kan man diskutera, man kan reflektera. Ömsesidig respekt, det säger ju sig själv. Och sen kunskapens egen värde. Om ni öppnar era pärmar så kan ni kolla på de här små blåa. För att säkert har ni sett dem. Ja, vi kan skicka runt dem så slipper ni ta ut. För att i era grupper så det är ni som är den som är kopplingen till medborgarskolan, eftersom det är ni som är ledaren. Och då blir det lite grann helt i ansvar också att veta att det här är det som vi faktiskt jobbar med. Och de här har vi hur många som helst av. Så att dela ut till de som finns i era grupper. Så att de kan läsa och faktiskt tänka själv kring vad som, ja, vad innebörden är av det hela. Och då menar vi mångkultur verkligen i dess vidaste bemärkelse. Medborgarskolan finns ju i hela Sverige. Även i, alltså på jättesmå orter liksom, med kanske några tusen invånare. Till Stockholm, Göteborg och Malmö som är liksom stora städer. Och då får ju vi liksom anpassa vår verksamhet. För det här kontoret som vi har här och att Fossi är här. Att det är enklare för er som bor här att träffa Fossi här än att träffa någon inne på Hagagatan. Mm. Det är också lite grann så här, vi försöker vara där det finns intresse. Mm. Är då Medborgarskolan styrt av Moderaterna? Och det är det inte. Medborgarskolan är fritt som studieförbund. Men det var ju Moderaterna som 1940 startade Medborgarskolan. Men Medborgarskolan tillhörde bara Moderaterna i 7 år. Så att därefter, då är Medborgarskolan politiskt och religionsfritt. Och det kan vara bra att veta. Men just att det är de som startade dem, men det är inte de som på något sätt äger oss eller någonting sånt nu. Nej. Alltså, det sitter moderater i vår styrelse, ja. Men all vår verksamhet är så att säga politiskt obunden. Den har ingen politisk färg. Mm. Och det är viktigt att vara medveten om det. För ibland så kan det hända att folk tror det. Så ja. Det är bra att och på samma sätt också att man vet att ja, men faktiskt i början så fanns en koppling. Och det här är ju de föreningarna som finns med i vår styrelse. Mm. Folkbildning handlar just om det. Alltså att människor samlas för att lära och utvecklas i grupp. Det som är speciellt för folkbildning, ja, men det är då bland annat att det ska vara fritt och frivilligt. Det är alltså inte någon plikt på något sätt. Det är ingen skola man går till för att man måste och för att man får betyg eller sådär. Utan det är någonting man gör av egen frivillighet för att man
man vill det. Det finns ju liksom ingen kort och kärnfull beskrivning eller definition av folkbildning. Men det handlar ju om alltså att utvecklas och lära tillsammans för att främja kunskap, delaktighet och demokrati i samhället. Och hur görs det här? Jo, studieförbunden bedriver ju folkbildning genom att arrangera studiecirklar, kulturprogram och även annan folkbildningsverksamhet tillsammans med grupper och föreningar som ni. Går man en folkbildning, man lär sig om olika delar, vad som helst som vi har pratat om. Det gör ju att man faktiskt, man lär sig mer, man blir mer allmänbildad människa. Och då har man mer att säga till om, man kan mer påverka. Mm. För att man har kunskap. Ja. ABF, Bilda, Folkuniversitetet, SV, alltså Vuxenskolan, Studiefrämjandet, som du sa, NBV, alltså Nykterhetsrörelsens bildningsverksamhet. Vi verkar ju, alla studieförbunden verkar på uppdrag av staten. Det är ju vår riksdag och regering som har bestämt vad vi ska ägna oss åt, vad det är vi ska göra. Dels så granskar vi oss själva, för vi vill veta, vi vill ha bra kvalitet, vi vill känna oss stolta. Men det kommer även externa granskare som tittar på vår verksamhet. Och då kommer vi till besök. Vi gör ju spontana besök, som ni vet. Vi åker ut och besöker föreningar, besöker studiecirklar. Vi vill gärna liksom, dels vill vi ju finnas till och veta hur vi kan stötta er. Men vi vill också veta att, liksom, att det känns som att det är ett ömsesidigt utbyte. Det är jätteviktigt att ni som grupp och som förening och framförallt deltagarna i era studiecirklar vet om att man är med i en studiecirkel. Har man ett samarbete med Medborgarskolan, då kan man inte ha ett samarbete med något annat studieförbund. Och det är också en sån sak som de kollar i de här granskningarna. För det är jätteviktigt, för att annars så... Och det handlar ju också om att eftersom det handlar om statliga pengar så kan man inte så att säga dubbelrapportera. Alltså om man är och samarbetar med flera studieförbund samtidigt, då betyder det i praktiken att man kan få statliga pengar två gånger för samma sak. Och det är inte rätt så. För att kunna ha en studiecirkel, då måste man vara minst 3 godkända deltagare. Men då vet ju säkert ni som har eller har haft eller precis har börjat med studiecirklar. Och varje studietillfälle, det får inte vara mer än 4 studietimmar. Och maximalt kan man rapportera 12 studietimmar per vecka. Så träffas man mer så kan man ändå inte rapportera mer. Utan det är max. Och sen får man inte vara med mer som deltagare än 40 veckor per år.